Det har ju varit två, eller rätt sagt, det har varit en timme examinationen och det kommer en om 14 dagar. Eller om 10 dagar är det. Och det här är en träff som vi har emellan. Sen kommer det att bli lite mera saker. Det kommer att bli utdelning av diplom bland annat. Och då är det så här, det som är extra kul, det är ju det att av alla skolledare i Karlstad kommun så var det en som var först. Och hon sitter här. Ah! Ja, vi är i sjunde himlen här. Ja. Ja, vi har, just nu kör vi digitala kontakter med makterna. Halleluja. Mitt namn är fader Mattias och jag jobbar som präst i Karlstads pilförsamling. Det är en glädjens dag, halleluja. En högtidens dag och även stjärnornas dag. Vi har samlats här idag för att hälsa några nya medlemmar välkomna i PIM-församlingen. Halleluja. Låt oss be. PIM, du som är här i det här rummet just nu. Tack för att du omsluter oss på alla sidor. Nu ber vi dig att du ska ge var och en av oss det vi behöver för att nå nästa stjärna. Enter. Halleluja. Vi ska tillsammans göra den här dagen ännu gladare genom att en liten lovsång som jag tror många av er har sjungit förut. Så har ni inte det så lär ni er under tiden. Halleluja. Vi ska se här om äldstebroder Sven kunde. Har ni suttit länge idag? Jag skulle vilja att ni ställer upp. Halleluja. Då går den så här. Vad PIM är bra för mig. Vad PIM är bra för mig. Vad PIM är bra för oss. Du lyser upp vår väg. Gynnes bomber oss. Och nu är det lite rörelse från här. Den går så här. Vad PIM är bra för mig. Vad PIM är bra för dig. Vad PIM är bra för oss. Du lyser upp vår väg. Ingen om det blåss. Halleluja. Vi ska nu innan äldstebroder Sven tar över ceremonin här. Halleluja. Tillsammans be den bön som PIM själv lärt oss. Käre PIM, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på nätet så som vi oss. Ge oss idag det mig vi behöver. Förlåt oss våra nedgångar. Liksom vi har förlåtit dem som laddat upp från oss. Och utsätt oss inte för virus. Utan rädda oss från fru jag. Din är förbund. Din är imposten.
och växter i evighet änden. En trevlig helg. Halleluja! Ja. Den här ligger på skolsidan. Vad säger man efter det här? Jo! Och nu kommer vi till den stora höjdpunkten, om det kan komma någon efter det här. Jag står här med 25 diplom. Ja, det är 103 deltagare här i Nord som är med i PIM, och det är ganska många, så det är väldigt många kvar som kommer att få såna här senare. Men här har jag 25 diplom, och de ska alltså delas ut nu. Och då vill jag att alla ställer sig här, så får vi dela ut i hel grupp. En och en kommer inte fram, det tar för lång tid, utan alla får komma fram. Och de ligger faktiskt i bokstavsordning här, med första förnamnets bokstav först. Och jag kommer att lägga upp den här, en bild, så ni kan se vem som är, vilka som är aktuella. Det kanske inte ni kommer ihåg alla, men ni kan ställa er så ni står med Birgitta Lund här. Och så, nej förresten, vi börjar och dela ut därifrån. Här får vi stå. Så börjar vi gå så istället. Så ni får ställa upp här framme, ska ni få diplomen. Går det bra? Ja, jag kör igång nu här. Först är Birgitta Lund. Stina är tyvärr inte här idag. Elisabeth Olsson. Erika Bom. Erik Enbom. Anna Gren. Ingrid Einarsson Holt. Johan Sjövall. Ja, direktorerna låg i botten. Lena Elofsson. Marina Walter. Marie-Louise Bonnet. Marie Björkqvist. Och Mattias Hallqvist. Pernilla Karlsson. Peter Grundström. Susanne. Jag glömde killar. Jag glömde killar. Ja. Therese Rådström. Ulf Nederman. Och Rune Jakobsson. Därmed var den utbildningsceremonin över, om det inte är något. Det är ju så här också då att tre stjärnor. Man har kommit upp till en nivå där vi skulle gärna vilja uppmärksamma. Alltså så har ju alla stora universitet och sånt där. Man får en doktorshatt. Här på Nord skolområde är det ju inte sämre. Utan vi har alltså tagit fram då. Norsk timmare. Och det är
det är nu att ni i skolledningen då vill dubba er då till detta. Så att vi börjar där borta ifrån och så kommer han fram här och blir dubbad och så tar man där. Men nu måste man nästan vara kättesrevlig här. Ja, just det. Johan, Rune, får vi ha keps inomhus? Idag. Okej, okay, bra. Vem får man ha på sig här idag? Ja, jag måste ha det. Ja, så bra.